Hej allihopa! Kul om några av er är tillbaka. Och är det första gången ni är här så får ni gärna trycka på tummen upp och prenumerera på mig så får ni se mer klipp från mig. Idag ska vi ta hand om ett problem som jag har haft rätt länge nu, i flera år som jag har bott här, som jag har stött på. Här kan vi se. Sten som har varit i mer än en gång med gräsklippan kan jag säga. Den ska vi nu lösa. Så vi kör på. Och till detta kommer jag använda min lilla mekmaskin från Jula. Med ett sånt här spett. Kör vi. Sätt på hammarläge. Så enkelt om jag lägger jord där i. Färdigt. Gillar ni ett sånt här? Nu ska vi se. Så! Enkelt snabbt klipp. Gör gärna tummen upp så syns vi igen. Ha det gott allihopa.